Allen, 5-2 hemma mot Skellefteå. En riktigt bra insats för du som från läktaren. Vad känner ni själv efter den här insatsen? Jag tycker vi spelar en bra match. 60 minuter så jobbar vi stenhårt. Vi möter ett bra lag, ska komma ihåg det. Så jag tycker vi byter momentum genom matchen. Medan vi gör mål på våra lägen. Sen har inte de här jättestora lägen, men de har mycket tid med pucken. Så jag tycker vi gör en stabil match. Ja. Sätter jag lägen, den här starten i andra perioden, där gick undan 3 mål på 8 minuter. Vad händer där egentligen? Ja, jag tycker vi spelar jättebra. Vi får lägen och vi hänger dit om. Det är ju jätteviktigt i den här ligan. Det är tajt, så ta vara på chanserna är viktigt. Och sen, ja, det är 3 bra mål. Saknar Anton Bengtsson och Tebro Ten idag, två ganska viktiga spelare i det här laget om man tittar på pappret. Men det funkar ändå bra. Oliver Tarnström debuterar, Filip Granat fick sin första riktiga match egentligen i SHL och Linus Sjödin är ju med som tidigare. Var en laginsats som är bra idag. Ja, det är jättestarkt. William Wallinder också. Jag tycker de gör en jättebra match. Jag måste komma ihåg att de inte har spelat så många minuter i den här ligan och komma in mot, ja, jag tycker det här kanske är bästa laget utom oss i den här ligan just nu. Så de ska ha mycket cred för vad de gör idag. Det är inte lätt att bara hoppa in så där heller. Så nej, mycket bra jobbat de. En dags vila sen Djurgården på lördag. Hur laddar man dem efter den här insatsen? Hem, sova lite, äta. Sen är det ny träning imorgon och sen kör vi på lördag.